Nu dör Miljöpartiet och det är inte nödvändigtvis något att glädjas åt ens om man själv är höger eller av någon annan skäl har väldigt svårt för deras politik. Sitt ner med mig en stund så ska jag förklara varför. Kanske är det lite förhastat att säga något tvärsäkert om Miljöpartiets förfall. De har ju legat under riksdagsspärren och tampats med miserabla förtroendesiffror flera gånger förut men jag kan liksom inte skaka av mig känslan av att det är nu det går åt helvete på riktigt. För partiets ledare, nuvarande och föreslagna, de har inga konkreta lösningar på några av de stora och viktiga samhällsfrågorna, lag och ordning, integration, nej inte ens på miljö och klimatfrågorna. Och som grädde på det osmakliga moset där varje grönt inslag snart kan misstas för att vara mögel så verkar de nu vara i färd med att välja två språkrör som knappt står ut med att vara i samma rum samtidigt. Och det är lite det kan jag tycka. För en gång i tiden så var det ju faktiskt så att MP var det minst orimliga av vänsterpartierna. De höll emot mot sossarnas och vänsterns mest auktoritära tendenser. De försvarade friskolor och småföretagare. De motsatte sig massövervakning. Ja, de lyckades till och med locka till sig en röst från en av Sveriges allra klokaste liberaler, Mattias Svensson. Idag ska vi alltså titta på hur Miljöpartiet hade kunnat vara ett lite rimligare parti och varför det hade varit bra med ett sånt på vänstersidan men också varför de lär köra rätt över stupet om de inte kan hitta tillbaka till någon slags rimlighet om de fortsätter på Märta Stenevis inslagna väg mot att bli ett vänsterparti precis som alla andra kanske lite skränigare och kanske lite mindre verklighetsnära och vi, ja det är ni där hemma förstås och så jag Jesper Sandström som pratar politik minst en gång i veckan här på Timbros YouTube. Ni får hemskt gärna gilla videon Prenumerera på kanalen och säga vad ni tycker om den i kommentarsfältet här nere. Men nu kör vi! Det råder ingen överdrivet härlig stämning i Miljöpartiet just nu. De två av valberedningen föreslagna språkrörskandidaterna Märta Stenevi och Daniel Heldén de verkar gå ihop ungefär lika väl som Blackie Lawless och Sivert Öholm gjorde på 80-talet. I intervjuer så undviker Stenevi att nämna sin föreslagna språkrörskollega vid namn. På deras gemensam presskonferens så vägrade hon att svara på frågor om parets samarbetsförmåga och dessutom likar hon kritik mot honom i sociala medier. Ett högstadiebråk inför öppen ridå, alltså i partiet som en gång drömde om att bli Sveriges tredje största men nu med begränsad framgång kämpar för att hanka sig kvar som ett av riksdagens minsta. Och vad är det då de bråkar om, bråkerören, Ja, Daniel Heldén han vill fokusera mer på klimat och miljöfrågan. Begripligt kan man kanske tycka med tanke på partiets namn och bakgrund och existensberättigande. Stenevi däremot, hon vill bredda partiet och prata mer om sociala frågor. Och vid en första anblick kan det väl låta smart. Okej, okay, man ska inte bara vara ett enfrågeparti utan man ska kunna bidra med något vettigt och skaffa sig förtroende även i andra frågor. Kruxet är ju bara att där har dagens Miljöparti allmänhet och Märta Stenevi i synnerhet ingenting unikt att komma med alls. De erbjuder bara exakt samma problemformulering och samma lösningar som övriga vänsterpartier. Häll pengar på problemet och hoppas att det löser sig. Det finns inte ett enda socialt problem som inte kan lösas med mer vidlyftiga satsningar, mer inpumpande av skattebetalarnas pengar alltså. Och de problem vi har med integration de skyller vi på rasism trots att Sverige enligt flera värderingsundersökningar är ett av världens minst rasistiska länder. En ganska grund politisk analys alltså som i bästa fall är helt icke-originell. Om man nappar på den då kan man lika gärna rösta på Vänsterpartiet och i värsta fall är analysen direkt tramsig. Det finns ingen seriös analys som landar i resultatet att Sveriges integrationsproblem beror mest på rasism. Min enkla analys är alltså att Miljöpartiet måste fimpa Stenevi och hennes politiska linje om de ska ha någon chans överhuvudtaget att överleva som riksdagsparti. Men är det verkligen något att oja sig över då? Vore det inte bara bra och bekvämt för alla som inte delar Stenevis starga syn på tillvaron om partiet trillade ur riksdagen? Det kan man väl tycka men jag tror att det vore dåligt för svensk politik om Vänsterpartiets och sossarnas samhälls Syn. det här att allt ska dikteras uppifrån och att politisk detaljstyrning är lösningen på precis alla samhällsproblem, om det är den enda som finns representerad på vänstersidan. Det som brukade vara unikt med Miljöpartiet det var just det att de var en lite mer frihetlig vänster. De brukade förstå varför en alltför stark och domderande stat blir kvävande för ett fritt samhälle och varför det finns ett värde i att folk får göra egna självständiga om sånt som vård och skola snarare än att allt ska bestämmas och centralplaneras av politiker. Och det är just den här nischen som de skulle kunna ha i vänsterblocket. En mer liberal, mindre byråkratisk motvikt till sossarna och vänsterpartiet. Nu verkar det ju inte bli så, tråkigt nog. Den liberala ådran har helt förtvinat under Bolunds och Stenevis ledarskap. Det är precis som Mattias Svensson, som en gång själv röstade på partiet, sa om Stenevis Almedalstal redan för två år sedan. Hon lät precis som en sosse och partiet har funnit sin roll i den svenska politiken. De är den gröna dörrmattan, ett socialdemokratiskt regeringsunderlag och inte så mycket mer än så. Finns det något annat vettigt de hade kunnat bidra med då? Även om de numera är obotligt sossifierade? Ja, de skulle väl apropå Helldéns önskan om att fokusera mer på miljö och klimat kunna ta sig an den frågan mer seriöst och på allvar prata om de motsättningar och målkonflikter som finns mellan att exempelvis bevara naturmiljö och smälla upp oerhörda mängder vindkraft. Ett intressant exempel på det syns just här. Jag spelar in den här videon i mitt gamla pojkrum i min barndomskommun i Gällivare där det lokala miljöpartiet är betydligt större än i riket. De fick knappt 13,3 procent av rösterna i kommunvalet men bara 3%... 3,6 procent av riksdagsrösterna i kommunen. Och Den lokala MP-toppen Henrik Ölvebo väckte visst uppseende i somras när han uttalade sig i media om att kärnkraften behövs just i kontrast till den enorma miljöpåverkan det skulle innebära att etablera en stor vindkraftpark här. Att våga erkänna och diskutera den målkonflikten att vindkraften också har en stor miljöpåverkan om än på ett annat sätt än kärnkraften det är nog väldigt viktigt för ett parti som på allvar säger sig värna miljön och vill kunna få med sig lokalbefolkningen i miljöfrågor. Och även där skulle de kunna vara en sund motvikt till stordriftsindustriella sossar som väl kan tycka att nej men det är väl skitsamma om vi smäller upp ett par tusen vindkraftverk där i Norrland. Där har de väl alldeles för gott om plats ändå. Och Vidare då på klimat och energiområdet så vore det förstås välkommet om Miljöpartiet insåg att okej, okay, kärnkraften är inte bara bra för att den tar mycket mindre plats i anspråk än vindkraften. Den är också en viktig del i att få ett stabilt och långsiktigt fungerande elsystem om vi verkligen menar allvar med att stora delar av industri och transporter ska elektrifieras. Det funkar inte att bara ha en massa sol och vind som svajar hejdlöst i tillgänglighet. you right. Tidigare språkrör, främst Bolund kanske, har närt naiva och orealistiska tankar om batterilagring som en lösning och har väl kanske lyckats blåsa liv i en falsk förhoppning om att sådana lösningar ska finnas snart. Men vid nästa val kommer det vara ännu mer uppenbart att inga sådana lösningar har dykt upp och att pratet om dem var ett rent energipolitiskt luftslott. Så den som vill bli tagen på allvar i frågan om elektrifiering och omställning måste kunna ge ett tydligt svar på varifrån elen ska komma. Och där kunde ju ett rationellt miljöparti återigen vara en motvikt till irrationella kärnkraftskritiker inom S och V och slå fast att ja men för de akuta utsläppsminskningarna skull så behöver vi helt sanslösa mängder planerbar fossilfri energi och där är kärnkraften en viktig del. Långtida slutförvar och andra miljörisker får vi hantera för risken med att inte ha tillräckligt med el är faktiskt betydligt Tydligt mer akut och allvarlig. Och nu dagdrömmer jag väl förstås för det ser ju ut som att Miljöpartiet i alla fall under Heldens ledning kommer att hålla strängt fast vid sitt irrationella kärnkraftsmotstånd. Han tillstår i och för sig att vi nog behöver hålla liv i den kärnkraft vi nu har för ett tag framöver men han vill absolut inte ha någon ny eftersom den är farlig utan vidare förklaring. Men jag tänkte att man måste faktiskt unna sig och vara lite optimistisk när världen är så pass eländig som den nu är och om min optimism nu inte blir verklighet ja då lär väl väljarna ta hand om saken och förpassa det socifierade miljöpartiet till demokratins återvinningsstation. Ni kanske har funderat förresten vad det är för liten text jag har här på bröstet. Jag spelar ju som sagt in dagens video i min gamla hemstad Gällivare och det som står på bröstet är noire, en säregen dialektal fras här i Malmfälten. Ett lite likgiltigt sätt att svara på frågan hur är det med dig? Om man nu inte direkt vill avslöja huruvida det är bra eller dåligt. Vi är ju inte alltid så öppna med känslorna här uppe i norr så då är det vanligt att man helt enkelt säger att ja, nå är det. Så jag tänkte då att den här tröjan egenhändigt designad av en god vän passade för dagens video. För dels så är den ju grön förstås, men jag inbillar mig också att om Heldin nu hade varit bo och efter den famöst likstela presskonferensen hade fått frågan att jaha Daniel, hur är det med dig en dag som denna? Då hade han mycket väl kunnat släppa ur sig ett lite bistert nå är det. Tack för att ni satt ner med mig en stund idag. Om ni tycker att jag sa något vettigt så får ni förstås som vanligt gärna trycka på knapparna för att gilla och dela videon, prenumerera på kanalen om ni inte redan gör det och säga vad ni tycker i kommentarsfältet. Jag som har suttit ner med er, jag heter som sagt Jesper Sandström och jag återkommer här i kanalen minst en gång i veckan, däremellan avbytt av kloka och trevliga kollegor. Ta hand om er själva och varandra så hoppas jag att vi ses nästa vecka igen. Tack för den här gången.